Varje nyfött gossebarn i Israels land måste dräpas. Det är jag. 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 Det är jag. Kornhundes. Som är Max, bra. Kan du förhöra mig på texten här ute? Du kan läsa rollen som Josef. Nej, jag orkar inte mer. Max, i en familj så måste man ställa upp på varann. Du hjälper mig med Herodes och jag hjälper dig med matteläxorna. Du kan ju aldrig någonting. Ja, det är oväsentligt. Jag försöker i alla fall. Kom igen nu, sätt dig på stolen här och läs. Annars ska jag se till att du får spela Jesusbarnet. Okej, var ska jag börja någonstans? Ta därifrån när Herodes kom in i stallet och får syn på krubban. Herodes kom ju aldrig in i stallet. Han bodde ju 2000 mil därifrån. Det här är min version. Här är alla i stallet.